Jag heter Hadi, jag är 23 år gammal. Jag har pluggat upp mina betyg på Kakeholm för att komma in på teknisk basår på KTH. Jag hade inte behörighet för att plugga på gymnasiet, därför pluggade jag allmän kurs på Kake. Jag är väldigt glad och tacksam att jag fick plugga på Kake och plugga upp mina betyg. För man träffar ju underbara människor och väldigt kunniga och roliga lärare. Det jag tycker var väldigt roligt med Kake var att man fick diskutera jättemycket. Nu märker jag att det här är väldigt relevant när det kommer till framtiden. Jag pluggar teknisk basår på KTH för att förbereda mig inför en annan utbildning. Om du tänker att plugga upp dina betyg så tänker jag att du ska göra det, för det är värt det. Det gav mig en chans att komma närmare det jag vill göra i framtiden och mina mål.